plopp, plopp, landa. Det här är en helikopter. Åh, okej. Får jag styra den? Nej, jag är piloten. Jaha, okej. Kan du skjutsa mig till min pappas hus? Tyvärr. Jag bestämmer vart vi flyger och vad vi gör. Men du får vara passagerare. Okej. Klar för avfärd? Flopp, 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 flopp. Jag har lite tråkigt. Jag tror jag går nu. Nej! Winton, du kan inte bara kliva av en helikopter när den är uppe i luften. Åh, förlåt mig. Jag glömde. Ah, du glider. Ah! Vad ska vi göra nu? Flyga över min pappas hus. Han har en pool. Åh ja, jag kan släppa dig i den. Var bor han? Det har jag glömt. Winton. Jag vet att han inte bor med mamma. Ja, men jag letar efter hans pool. Det är det som har en grund. Du ska simma ryggsim på den djupa delen. Där är den. Jag släpper dig på tre. Ett, två. Se till att du siktar på den djupa delen. Okej, tre! Hej pappa. Det där var kul. Flopp, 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 flopp. Hej Chloe. Hej Blue. Flopp, landa. Det här är en helikopter. Hoppa in. Okej, får jag styra? Nej, du är passagerare. Men du kan säga vart du vill bli skjutsat någonstans. Åh, kan du flyga mig till det stora barriärrevet? Visst, det går bra. Flopp, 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 flopp. Där är det, det stora barriärrevet. Åh, jag ska ta kort på det. Kolla på den där stora valen. Jag tappar mobilen och den landar i valens sprutgrej. Åh, jag kan ta upp den åt dig. Kan du styra helikoptern en liten stund? Okej. Okay. Men bara en liten stund. Jag är fortfarande piloten, okej? Okej. Ge mig mobilen, valen! Se upp! Hon är på väg att blåsa i sin valsprutgrej!